Hallå allihopa och välkomna till lite GTA. Idag så är jag med mig Karvin. Hej. Hej. Du, jag insåg en lite pinsam sak här. Gjorde du det? Jag glömde bort att välja dag. Jaha. Det var lite dumt. Det är okej. Ja, tack. Men jag hoppas att det syns någorlunda bra ändå. Nej, men vad puttar du på mig för? Jag vet inte. Jag ber så. Vem är den i lila bilen? Jag ska hitta henne. Ska jag hitta din hemadress? Jag låg så bra till och sen ska... Flash, vad fan gör du? Jag låg så jättebra till och sen ska de putta ut mig. Det är tacken man får när man kör bra. Är det tacken när man spelar in en video och kör som en gud? Ja. Ja, det är så, vet du. Det är typiskt. Flytta på dig, nu är jag arg. Om du klickar på högerklicka på handkontrollen så drar du på hellysen. Jag vet inte om det hjälper så mycket. Men... Nu, det behöver inte jag. Emil! Jaha, vad vill du Emil egentligen? Att allt... Ah, men ass... Vad håller du på med där bak? Men de är ju vilda, de kan inte köra bil de här. Nej, vad är Emil? Han är typ 13, vad är han? Ja, men han har kört GTA i fan... Jag vet inte vilken level han är. Ja, men han lär inte ha körkort för det, eller? Nej. Ja, men kan jag få komma upp för... Ja, tack så mycket, Pelsa. Hur går det för dig? Ja, helt okej. Ja, bra. Apropå det, Pelsa, lila bilen, om det var han du... Alltså, jag sitter och svettas här inne. Ja, du, jag med. Jag vet inte om det beror på att jag är arg eller att det är varmt ute. Du, det är nog blandning mellan... mellan de olika... Det blir extra varmt. Extra allt! Det är nästan som att på en pizza. Ja, nästan så. Helvete, Lars-Olof. Helvete, Lars-Olof. Där kommer jag! Eller, där är du. Hej. Vi bara snurrar här. Ja, alltså man får ju aldrig ligga på däcken. Vilken bil kör du? Nero? Jag kör en Osiris. Det gör jag med. Alltså. Ni är inte ofta jag kör den, men oh, jävlar vad jag drog åt höger, eller? Jaså? Karven, håll dig på din sida nu. På min vadå? På din sida. Ja, jag gör det. Var ska vi nu? Lite... Bort dit. Kan jag få vinkla bilen, eller? Tackar. Åh, rätt på stenarna. Mysigt. Nej. Jag var ju glad över att GTA-gubbarna är lite tåligare än vad man är i verkligheten. Annars hade det inte slutat så vackert där. Ja, men var inte putt. Inte men putta. Emil, alltså fan, vad du puttas Emil? Ja, jag sa vad jag säger. Måste det Emil alltså? Ja, han puttade ut mig i vattnet. Ja, inte schysst. Nej, vad fan gör han så nu? Ska jag komma med missiler och skjuta? Bara starta upp min modmeny här. Har du fuskat på GTA? Exposed. Men... Sluta. Nu kommer Emil att putta mig. Alltså. Emil. Vad har vi sagt om att puttas? Fast han kunde inte... Han flög över nedsaktningsgrejerna. What the heck? Va? Hur lyckades han med dig? Så han bara, nope, not today. Ja, lite så. Okej, jag gjorde nästan det. Jag lyckades flög med över det? Dem, men jag blev nedsaktad ändå. Och skyll dig själv, Emil. Vad gjorde han nu då? Ja, han skulle ju hålla på att snurra runt i rören så... Ah! Han snurrar, ja, men helvete! Gjorde jag exakt samma sak på. Han snurrar runt i rören så han kom inte för... Så han körde rakt ner i mig. Ja. Nej men... Hör du att Discord låter lite knausigt? Ja, du tappar lite avslutning. Ja. Ja, jag hör dig lite helt som en robot ibland. Ja. Jag vet inte om det är Discord som drasslar eller om det är vi som drasslar. Jag tror det är Discord. Okej, det där var... Oj! Där kom någon och sprängdes precis på det gör. När man kommer ut i rören så är det någon bugg där i röret. Jaha. Man typ fastnar när man ska ut på vägen. Ja, ja, det var ju skönt det här. Mm. Fastnar. Jaha, ja. Nej! Så blev jag puttad. Så jag ramlade ut. Det var inte en bugg, det var att de har placerat vägen lite för högt upp. Jaha. Så man krockade med själva vägen. Jag förstår. Ja, det var väldigt, väldigt dumt gjort där, eller? Alltså, den där Moslanders ligger etta. Åh, nej. Han har aldrig legat etta för, liksom. Han har inte det, va?
bara han och Voxve som alltid vinner. Jag har fått fram att han är ganska duktig på race. Nej, på Voxves nivå nästan då. Ja, nästan. Men han är inte med i vanliga sovrace jätteofta. Nej. Jag och han och lite folk brukar ju spela på off-cam så att säga, men... Ja, ja. Ja, det kan jag tänka mig. Men... Fan, jag måste börja träna på att köra race alltså. Ja, jag har ju gjort det och... Blir det några resultat då? Jag hoppas det. Du ligger ju i tredje plats. Det. Men det är inte så kul. Alltså jag blir väldigt arg. Ja, jo. Speciellt när man kör mot random som inte kör med sovregler. Precis. Oh. Där kommer jag. Ja, jag var mycket duktigare på race förr än vad jag är nu. Ja, men du spelar ju hela tiden också. Antagligen. Ja, exakt. För det var ju ett tag där med när det här motorcykeluppdateringen kom. Eller MC-klubben och sånt. Mm. Då... Nej! Oh! Oh! Major höll på att gå om mig precis i slutet. Jag såg inte att han kom. Mm-hmm. Men då knuffade jag lite på en sak med inför ändå. Det är som du skulle föda barn eller någonting. Ja, det var fan nära på här. Ja, vi tar en liten paus och vi tar tillbaka strax. Nu så var vi tillbaka. Mm. Nu kör vi faktiskt sån där GTA race som det kallas. Om man ska skjuta ja, på. Ja, exakt. Det finns missiler och sånt utplacerat på kartan. Exakt. Som ni ser på minimappen. Ja. Men vi kör väl bara pickups. Ja, exakt. Det vanliga skjutvapen och sånt får man inte använda. Nej. Oj, sorry. Åh, lagget som uppstår. Jag får inte använda mina missiler. Nej. Uh-huh. Åh, så miss! Nej, jag träffade. Och det var Anaconda som hade gjort det här racet. Ja, jag känner inte igen det nicket, men... Jag har hört det någonstans. Ja, du har det. Hur var det med sköt med handkontroll? Jag glömde bort. Tutan. Tutan. Men för, alltså istället för att kolla på minimappen så kollar jag på andra spelare. Så kör de fel, då kör jag också fel. Det får man aldrig lita på de andra spelarna. Nej. Ja, men sluta putas. Puta inte, Carmen. Men det är inte jag som putas. Du har missliten efter dig, så passar det. Nej, men jävlar vilken delay. Oh, vad det smäller alltså. Kan inte jag få en? Nej, jag vill ha. Jag inte... Så springer de bakåt. Varför skjuter de bakåt när... Alltså, va? Jag har inte fått en enda sån där. Nej, det har jag fått, men... Varför skjuter man bakåt när man har massa folk framför sig som man vill köra om? Jag vet inte. Det var precis bredvid mig som de träffade dig, så... Ja. Nej, så tog han mig precis när jag sköt! Han var snabbare än mig, alltså. Oh. Det hände ingenting när... Ja, nu. Fan. Där fick jag splash. Det kändes bra. Så kom jag på sjunde plats, skojar du med mig? Nej, men så... Det här gillar inte jag just nu, alltså. Men vad fan? Det är inte många glada miner just nu. Jag kommer ju ingen vart. Jag står ju så stilla i en timme nu, vad fan. Nu är det någon som skjuter med vanliga vapen ändå här. Vi så ifrån nu. Ja, det är någon som sköt mig med machine gun eller hus eller vad fan det. Vet du? Vänta. Du skrek till precis när jag sprängde en annan, så jag trodde att det var dig jag sprängde först. Nej. Men fick jag inte. Alltså nu blev jag inte sprängd, nu kan jag inte köra bara. Ja, du suger bara. Ja. Alltså jag vill jättegärna... jag sprängde Pulsar, för fan nice. Det var han som sprängde mig. För... Jag vet inte om jag har missiler, har jag det? Skjut inte på mig, Carmen. Du ser det nere... Skjut inte på mig, jag är bakom dig. Bra. Jag missade dig. Ja, jag vet. Nej, så jag sprängde mig själv. Hej då! Alltså, det var jättenära att jag träffade dig. Både jag och... Oj, vad folk spränger sig till. Nej, inte Major. Major, du har dödat mig en gång tidigare. Åh, hej då! Där träffade jag Master Emil. Och så jäklar när det är att jag spränger mig själv, för jag sköt så sent. Jag vet inte hur mycket man skadar sig själv, faktiskt. Jaha, han var AFK. Jag missade på en AFK. Du missade som var AFK. Vänta, vart till checkpointsen? Ja, där fram. Oj, oj. Där var... Min lilla konkurrent sprängdes där. Åh, det här är så jobbigt. Åh, där var ett varv. Jaha, hur många varv tog vi? Känns... Ja, två. Det är två. Ja, det är du som är framför mig alltså. Antagligen. Jag trodde du var ute. Alltså långt bak med det. Nej. Jajamän. Hej. Nej, jag sköt ju! Varför kom inte min missil ut för? Ja, du, det vete fan. Eller kom det mot dig? Jag kände ingenting. Nej. Du kanske inte hade någon missil då. Men jag för mig att jag tog upp det för länge sedan.
För du ser nere i högra hörnet vid tiden och sånt. Där är en symbol på en raket när du... Så du kanske inte ens hade den. Hej då! Är det Robban som är AFK? Just det, han skrev ju BRB innan. Mm. Så han har funnit tillbaka ändå. Alltså jag ligger på andra platser enligt... ja. Enligt spelet. Bromsa, bromsa. Nice. Åh, nej! Och så sprängs... Nej! Och så kör jag in! Vad dum jag är. Jag hade ju kunnat klara med dig. Jag känner kanske... missiler runt mig hela tiden. Det är så jäkla skärre där. Nej, så missar jag. Ja, och det smäller precis hela tiden. Oh. Man hör hela tiden när du sprängs. Det är inte bra alltså. Åh, typ där. Ja, men så spränger jag den trasiga bilen. Är du fortfarande framför mig? Ja, det är nu. Jag har inte sprängt på jättelänge och jag kommer ändå inte kapp. Nej, jag ligger på andra plats. Nej, jag vet inte hur det kommer sig. Vem ligger först? Du måste landa. Men så missar jag check på. Varför kollar jag inte på minimappen? Hur har Amos Landers har gått i mål, eller? Ja. Hur har han lyckats ta sig förbi allt? Ja, du. Han måste ju bara dra iväg i början och sluta alla. Klar. Åh! Dock så möter man ju varandra hela tiden, så jag vet inte. Jo, det gör man ju, men... Åh! Yes, det gick i mål! Jag vet inte vilken placering. Ska jag ha kört in där? Men, kan jag få späcka dig istället? Mitt späcka. Är det den troll? Nej, det är en kille. Hej då! Och jävlar vad han smällde flera gånger. Du krockade med bilen också. Eller gjorde du det? Ja, upp. Nej, jag hade ingen musik. Och så tutar du istället. Jag trodde jag tycker jag tar upp grejer, men ja, kom tre ändå. Du åkte bredvid med sidan, eller? Ja. Ja, kan man göra det också? Nej, den här kartan var ganska kul ändå. Ja, jag tyckte den var riktigt kul. Men den var svår. Ja. Men jag tror vi nöjer oss där idag. Mm. Länk till Carmens beskrivning finns i beskrivningen här på skärmen. Vänta, vad sa du? Länk till... Nej, du sa beskrivning till Carmens beskrivning. Ni vet vad jag menar. Ha det bra. Hej då! Hej då! Orkar inte.